Sverigemästarna presenteras i samarbete med ATG, spel på sport och häst. Då var det onsdag igen och dags för ett nytt avsnitt av Sverigemästarna. Som ni ser så är vi lite utspridda idag, jag och Daniel och Niklas. Daniel, hur är det med dig? Jo, det är bra. Sitter i Halmstad på Tylösand här och tagit några dagar med familjen, så att det är en minnesmästar. Ja, Niklas? Sitter hemma på altanen här. Jag har faktiskt oljat in altanen. Man får nog kalla det för en corona-effekt. Jag har inte gjort någonting med hus på 20 år, men nu hade det inget att göra. Så det blir tammefan träolja här. Ja, det är duktigt. Det låter bra det. Bortsett från resor och att fixa med huset, finns det tid för fotboll också, Daniel? Ja, men det är klart det finns. Jag har sett en hel del matcher. Nu kunde jag inte se matcherna här i måndags faktiskt, för vi var iväg. Men jag har läst på rejält i efterhand här, kollat matchstatistiken från matcherna och highlights och så vidare. Så jag är väl påläst. Niklas, det är ju en svängig serie och fortfarande en hel del oväntade resultat. Vad är ditt största intryck av allsvenskan? Vad känner du för den idag? Det är ju den stora överraskningen för mig är att nykomlingarna har varit så bra. Både Varberg och Mjällby har ju överraskat kraftigt, och vi dissade ju dem här. I synnerhet Varberg, i alla fall i mitt fall, så dömde jag ut dem totalt före seriestarten. Även Mjällby var tveksam till. De här båda lagen har ännu så länge hängt med jättebra. Mm. Vi ska ta och gå igenom matcherna som spelades i helgen, och vi börjar med lördagens match. Det var ett Djurgården som är lite på gång, tror jag nog. De vann mot Häcken stabilt med 3-1. Daniel, vad tycker du om den matchen? Nej, men Djurgården börjar komma igång precis som du säger. Det finns ju en stabilitet i laget, tycker jag, som vi ser mer och mer här nu. Det tyngsta dock från den här matchen hittar vi i Häcken, och det var ju målvakten Abrahamsson. Det har kommit nyheter här om att korsbandet är av. Det innebär ju att hela säsongen är borta. Ersättaren heter Rashid, han är 28 år, har inga starka meriter. Så det är ett tungt avbräck för Häcken då, att spela utan Abrahamsson resterande delen av säsongen. Det är inte bara laget. Man tycker väldigt synd om spelare som råkar ut för den här typen av skador. Ibland stoppar ju karriärer upp på korsband. Det är ju 12-18 månader som regel, och lurig prognos för att ens bli bra. Så tycker väldigt synd om killen i sådana fall. I ett sånt här läge ska man ut och jaga då en ersättare, för här behövs det verkligen en andra eller kanske då en tredje målvakt. Hittar man en sån spelare så här dags på säsongen då? Nej, det är ju jättesvårt. Så jag vet inte hur Häcken tänker där, men vi kan konstatera att det är ett stort avbräck i alla fall med Abrahamsson. Att spela Rashid istället för Abrahamsson där, det tycker jag är stor skillnad med tanke på den rutin som Abrahamsson har. Jag håller honom högt i allsvenskan, så att nej, vi får nog ha med det i analyserna av Häcken framöver, att det är ett minus på målvaktssidan. En besvikelse för Örebro kan jag tänka det var att tappa till Falkenberg med 1-2 på hemmaplan. Niklas, vad säger du om Örebros prestation i den här matchen? Jag brukar dela ut ostskivor i det här programmet. Gula kort. Och samtliga Örebro ska vara ytterst glada för att jag nöjer mig med en tillsägelse i det här fallet. Men det var en bedrövlig insats av Örebro. Jag tycker de blir sämre och sämre. Det här är ett lag som är på väg ner i bottenträsket, tror jag. Man har svårt att avgöra matchen, man har svårt att göra mål. Jag tycker inte man får någon kontinuitet eller flow i sitt spel. Att förlora mot Falkenberg är det ett stor varningsflagg på. En tillsägelse från domaren här. Daniel, har vi någonting på Örebro och Falkenberg? Vad tycker du? Tycker du att de klarar sig bättre än vad man hade väntat? För Falkenberg var ju ändå ett av de där lagen som vi trodde skulle komma långt ner. Ja, men två bra prestationer från Falkenberg nu. Tog ju en välförtjänt poäng mot Norrköping-matchen innan, och hade väl marginalerna med sig här nu. 4 skott på mål hade man. Örebro hade 6. Örebro börjar ju matchen bra, tycker jag. Men det visar på god moral. Avgjorde sent där i Falkenberg på en straff. Så att väldigt tunga poäng. Och jag håller med Niklas där. Kurvan i Örebro är dalande just nu. 2 svaga prestationer. Vi går vidare till söndagen där det var 4 matcher, och den första matchen vi tittar på är Helsingborg mot Hammarby. Helsingborg, ja. Och Olof Mellberg strökar till det lite grann, Daniel. Vad säger du om Olof Mellbergs prestation där på bänken? Jag ska ju inte vara allt för hård. Jag var ju själv en halvidiot när jag spelade fotboll. Jag hatar att förlora, men jag måste ju säga att det finns väl ingen i Sverige som har den vinnarskallen som Olof Mellberg har. Men just i helgen gick ju den till överdrift. Han är ändå ledare för laget. Han blir alltså utvisad här nu. Tämligen onödig incident. Domaren springer ut och ska prata med honom, och han visar stor arrogans och får då ett rött kort. Och det innebär även att han inte kan sitta på bänken
i det viktiga derbyt mot Malmö här om några dagar. Så att en dubbel konsekvens där, utvisad under matchen och får inte coacha sitt lag här nu i den viktiga bortamatchen mot Malmö. Så att Mellberg får ändå dämpa sig lite. Jag har respekt för folk med vinnarskalle, men Mellberg måste inse att han är ledare för den här truppen. Han måste dämpa sig lite grann. Olof har ju en dålig attityd mot domare generellt. Det är inte första gången man ser det, utan jag tycker hans inställning till domarna är fel. Han fäster ju ofta fokus vid dem och säkert gör han det för sitt lag också. Det är inte, tycker jag, rätt sätt att förbereda laget. Man ska ju prata om sitt eget spel. Vad kan vi förbättra eller vad kan vi göra åt det? Och inte hålla på att prata om tredje part och lägga så mycket energi på det. Så tycker han fick vad han förtjänar. Mm, vi har ju vi in på matchen där så gjorde ju Helsingborg en skaplig insats, men inte mer. Man fick ju turligt då 1-0. Det var ju ett misstag av Hammarbys målvakt. Och sen var det ju ett försvarsspel. Och svårt att veta om det var Helsingborg som gjorde det bra eller om det var Hammarby som gjorde det dåligt. För Hammarby hade ju svårt att komma till några klara målchanser. Kvitteringen kom ju där på övertid. Så en tung poäng för Helsingborg. Och det är väl, är det 7 matcher i rad nu utan förlust? Fortfarande ligger man kvar i bottenträsket eftersom man gick så oerhört dåligt de första omgångarna. Men känslan är väl ändå att Helsingborg kommer att ta sig ur det där. Jag tror rent spelmässigt som ser ut idag att man är snarare ett mittenlag än ett bottenlag ändå. Mm. Vi går vidare till en annan 1-1 match. Det är Varberg som får 1-1 hemma mot Östersund. Är det här två stycken lag som kommer att få kämpa lite i botten? Vad tror du, Niklas? Ja, att Östersund kämpar i botten, det har jag ju förut spått hela tiden. Jag tror fortfarande att Östersund blir sist i serien. Men trots det så har man gjort några starka vändningar på slutet. Man har fått med sig mycket poäng i slutsekunderna. Och sen man bytte tränare så tycker jag kommit kanske en lite bättre moral och resning i laget. Men det finns ju inga tecken på att det blir något annat än bottenkrig. Varberg är svårbedömt nu. Är det på väg att falla eller kommer man att bita sig fast någonstans i mitten på serien? Jag kan inte säga det riktigt säkert. Jag tycker att Varberg har lite otur här. Man är det bättre laget sett över 90 minuter. Och på det första skottet på mål i matchens slutskede så lyckas då Östersund kvittera. Vi pratade om att det här var en 6-poängsmatch på förhand. Så att, det var verkligen Varberg som tappade många poäng i den här matchen då. 2 poäng matematiskt, men nästan fler poäng då i och med att man troligtvis kommer att slås med Östersund i botten när serien summeras. Verkligen. Vi har ett annat lag som går allt annat än trögt, och det är Malmö FF som nu då fick lite revansch på cupförlusten tidigare i veckan när de slog IFK Göteborg på bortaplan med 3-0. Är det en stabil och klar seger detta, Niklas? Ja, jag får väl säga vad jag sa på den här i veckan, att Göteborg hade förutspådde att de skulle ha ganska hygglig chans att störa Malmö i en cupfinal, men att det däremot skulle bli väldigt svårt i en vanlig seriematch, och just så blev det. Malmö har en tyngd, Malmö har en bredd och Malmö har överhuvudtaget ett material som i längden ingen klubb är i närheten av att kunna mäta sig med i den här serien. Här var det ju intressant. Matchen avgjordes ju bara 3 dagar efter cupfinalen. Cupfinalen gick ju till förlängning. Det var 120 tunga minuter. Mycket emotionella känslor efter matchen också. Framförallt då för Göteborg som ju firade sitt cupguld. Göteborg gjorde bara ett byte. Jag kan inte klandra Poja för han har en ganska tunn trupp. Men Malmö, 6 byten, fräscha ben i det här läget var avgörande. Malmö var ju klart bättre här första kvarten. Det var ju faktiskt en utskåpning i början av matchen innan Malmö sen backade hem lite grann. Så att den breda truppen, det kan låta som en klyscha, men den gjorde verkligen anspråk den här matchen. Täta matcher, det är bra för Malmö FF jämfört med konkurrenterna. Om man har tittat på tabellen tidigare så har ju Norrköping haft ett stort försprång även på Malmö som började lite småknackigt sett till förväntningarna på det laget. Nu är de uppe på samma poäng, de har lika många vinster oavgjorda och förlorade. Norrköping leder fortfarande lite grann på målskillnaden, på fler gjorda mål helt enkelt, de har alltså samma målskillnad. Malmö, Daniel, ligger nu på att de ska vinna allsvenskan på ATG på 1,5 gånger pengarna, 1,50 på vad du satsar. Vad tycker du om det oddset för en slutsegre i allsvenskan? Jag rekommenderar spel på Malmö innan säsongen. Nu är oddset lägre, men jag tycker att trenden ser väldigt positiv ut. Jag tycker att Malmö, utan att de ser fantastiska ut på något sätt, ändå visar en stabilitet, och den här bredden tror jag kommer att fälla avgörandet. Jag var förvånad när jag såg att oddset faktiskt är så pass högt som 1,50. Jag tycker att det är en väldigt bra chans för Malmö för att vinna allsvenskan. Så att jag kan absolut fylla på mitt förtypsspel till 1,50. Jag tycker det är ett bra odds. Den här beskrivningen du gör, Rickard, utav trenderna hos Norrköping och Malmö, det är ju
Vi är lite travbesläktade också, och det kan man säga, om man ser ett travlopp där det är en häst som leder och sen kommer den flygande ut ur staketet och så är det 100 meter kvar och så är de jämsides, men den ena har dubbelt så hög fart som den invändigt, då vet man ju vem som kommer att vinna. Och jag skulle vilja påstå att det är Norrköping som sitter i spets, och nu kommer Malmö flygande med fräscha ben där ute. Det kommer inte gå att stoppa dem. Och jag håller faktiskt inte med Daniel heller. Han säger att de har inte imponerat så väldigt, säger han och sådär. Men det tycker jag de har faktiskt. Jag tycker de har imponerat väldigt. Senaste veckan här så är det ju en power och en kraft. Och jag tycker också att flyt i spelet som faktiskt imponerar. Mm. Fjärde matchen på söndagen var ju alltså Bartosz Grzelaks första match som coach i och chefstränare i AIK. De åkte ner till Kalmar och hade lite strul på Ölandsbron, tror jag minsann, som gjorde att matchen blev 3,5 timme försenad. Niklas, vad tycker du om AIKs prestation i Kalmar? Bartosz Grzelak har ju varit i AIK förut. Han var ju biträdande tränare under guldsäsongen 2018. I och med det så är han i någon mån befläckad för mig också. Vadå befläckad? Han borde ju vara hjälte. Nej, AIK spelar under guldsäsongen en fruktansvärt tråkig fotboll, det ska vi komma ihåg. Bra försvar, men ett icke-anfallsspel. Och jag är inte alldeles övertygad om att Bartosz kommer att vara lösningen på alla problem för AIK. För jag tycker han bevisade som höggradigt inblandad i taktiken redan 2018 att han är ingen anfallscoach han heller. Och i Kalmar häromdagen, det går inte att döma honom efter en match, men jag såg inte tillstymmelse till fart eller fläkt eller fantasi eller idé i AIKs anfallsspel den här gången heller. Det var skönt att se att han har ändrat på det larviga, får jag väl säga, försvarsexperimentet med man-man. Det var borta, det var 4-4-2, det var zonförsvar, det tror jag var väldigt klokt att gå back to basics. Men jag hänger upp ett stort, stort frågetecken för Bartosz förmåga att greja ett fungerande och kreativt anfallsspel. Mm, Kalmar alltså nollade AIK, men det blev ju mållöst helt och hållet. Vem var mest förtjänt av seger där, tycker du, Daniel? Ja, men det var ju Kalmar. Kalmar var ju det tyngre laget, vann också statistiken ganska klart när man ser till målchanser och skott på mål. AIK hade för övrigt bara ett skott på mål under hela matchen. Kalmar är ju tunga att möta. Det är många långa inkast. De vill gärna ha hörnor. De är starka i luften och det var ju så att det var ju en straffsituation där, en tröjdragning som var tämligen klar, så att Kalmar skulle ju haft straff. Så var det ju även ett mål som var felaktigt bortdömt för offside. Det var små marginaler, jag kan inte klandra linjemannen, men tittar vi på reprisen så är han onside när passningen går. Så att Kalmar hade vunnit den här matchen med lite flyt. Kalmar var bättre. På något sätt så retar man ju sig nu, och kanske ännu mer sen VAR kom, på den här typen av grejer. Man på reprisen kan se att det var feldömt, men på samma gång känner jag mig lättad. Det får faktiskt bli fel. Vi sitter faktiskt inte där och spolar om 10 gånger och letar om någon har klippt tånagen eller inte. Ja, irriterande blev fel, men jag tycker faktiskt det är skönt att vi fortfarande inte har VAR. Att det kan bli mål på känsla också. På måndagen då så spelades 2 matcher och det var Norrköping mot Mjällby som bara fick 1-1 faktiskt. Är detta ett tecken på att Norrköping går lite extra trögt, Daniel? Ja, men jag tycker det. Det finns en viss ängslighet i laget. Allting går inte lika självklart som det gjorde här de första 5-6 omgångarna. Det var ju förlusten där i Sirius som man insåg att Norrköping är sårbara. Efter det har de inte sett lika bra ut. Så att, det var en godkänd insats, men inte mer för Norrköping. Man hade vunnit den här matchen med normal utdelning, men man möter trots allt Mjällby på hemmaplan. Så att totalt sett så kan jag inte ge Norrköping mer än knappt godkänt. Jag skällde ut Mjällby och inte minst tränare Marcus Lantz för att man har varit så fega när man ledde mot Kalmar med 2-0 och tappade in 2-2 på slutet genom att sluta spela och bara tjonga. Men den här gången tycker jag man har lärt sig läxan av det. Man hade 1-1 mot Norrköping, självaste serieledaren på bortaplan, och fortsätter spela ändå. Den här gången var det inte tal om att krypa ihop, det var inte tal om att paniktjonga, utan man fortsatte hela vägen in i kaklet och spela fotboll och gjorde det i stort sett jämnt med Norrköping. Så verkligen, verkligen cred till Mjällby sätt att attackera den här matchen och att den här gången fullfölja hela vägen in. De var mycket väl förtjänta den här poängen, tycker jag. Linus Hallenius kom in med en halvtimme kvar. Såg väl lite helt matchfitt ut, kan man väl säga. Daniel, kommer han att bidra på något sätt, tycker du? Ja, precis. Jag tror att han framförallt är en ersättare då till Nyman då i vissa matcher, eller som inhoppare. Visst, man kan spekulera att båda spelar tillsammans, men jag tycker att båda är
Båda spelarna vill spela ganska centralt i banan. Och Norrköping spelar ju ett spelsystem där man har Nyman som ensam centralspelare rätt ofta. Så att, jag tror framförallt han är inne för att avlasta Nyman då. Ingen startspelare här de kommande veckorna, Hallenius, utan som reservgubbe i min bok. Mm. Vi hade Elfsborg mot Sirius den sista matchen i omgången då, och det blev en målglad tillställning där Sirius faktiskt, kan man tycka, borde ha tagit hem det där på något sätt. Men det var mycket slarv. Niklas, vad var det som gjorde att det blev 3-3 mot Elfsborg? Det beror på att Sirius har en dålig målvakt. De spelar fantastisk fotboll, men Lukas Jonsson är inte av allsvensk kvalitet. Jag tror att det svider i Henrik Rydström enormt att han ska stå där med ett så svagt kort längst bak. Sirius i övrigt fortsätter att spela fantastisk fotboll. Nu schabblar verkligen målsen in ett par bollar. Och det måste kännas tråkigt för övriga laget att det här händer. Men Sirius är ju, eller båda de här lagen, är ju två av de stora överraskningarna i år. Men framförallt Sirius, tycker jag. Sett till spelmässigheten så är det verkligen kul att se dem. Det var ju perfekt det här. Jag hade rekommenderat spel på över 2,5 mål. Efter 8 minuter kunde man stänga av tvn och gå ner och käka middag med familjen här i restaurangen. Så att, allt var lugnt där. Nej, men Sirius är väl det lag jag har pratat mest om så här långt. De spelar ju absolut den roligaste fotbollen i Allsvenskan. De har en speluppbyggnad som är väldigt riskabel. Men när de lyckas med den speluppbyggnaden, då har de alltså 6-7 man på offensiv planhalva och är väldigt, väldigt skickliga i sitt passningsspel. Dock Stefano Vecchia, som vi också har hyllat väldigt mycket, 4 mål i år, drog på sig en knäskada. Inga rapporter än nu när vi spelar in det här hur allvarligt det är. Men vi vet att Vecchia har haft en väldigt tung skadehistorik. Om det är en allvarlig knäskada igen, ja, då är det en tungt avbräck för Sirius. Så vi får verkligen hoppas att det bara var en smäll då på knät. Men jag är rädd att det kan vara värre än så. Men vi får följa upp de kommande dagarna hur det är med Vecchia. Han är jätteviktig för Sirius offensiv. Jag har följt Steffo ganska mycket sedan han var redan i 13-14 års ålder. Jag hade min äldste grabb, spelade ihop med honom i Brommapojkarna under pojklagstiden, och han var ju redan på den tiden en väldigt stor talang, väldigt bra med bollen, aktiv, hittade på saker, höll i, och det har ju kommit, ja, följt med honom hela karriären. Vad som tyvärr också har följt med är ju en skadehistorik som är väldigt, väldigt jobbig för honom. Så jag önskar av hela mitt hjärta att han nu får vara helt fräsch någon säsong här. Det har jag tänkt länge, men jag har förstått att det skulle kunna bli bra i så fall. Men tyvärr så verkar, jag vet inte om han har otur eller om han är skör. Men det är ju det som talar emot honom. Annars är han ju en av Allsvenskans mest kreativa spelare som ser ut just nu. Förr i tiden var ju måltipset ganska ofta något som håsades upp för att det var stora utdelningar och så vidare. Är Sirius ett där lag som man kanske ska spela på då? Kanske på över 2,5 och även Elfsborg framöver, oavsett vilka de möter, tycker du, Daniel? Kanske inte oavsett vilka de möter eller oavsett odds. Det är ju så att marknaden brukar ju anpassa sina odds här efter att lagen då visar att man är väldigt offensiva. Men än så länge har det ju fortfarande gått att hitta överodds då, som du gjorde här i måndags på överspelet i Sirius. Vi fick ju 1,80 där till över 2,5 mål. Det var ju en riktig hämtgurka. Då har vi gått igenom de 8 matcherna som gick i helgen alltså, och vi tittar framåt mot kvällens matcher. Vi börjar med Hammarby mot Falkenberg 7 ikväll. Är det ett litet dop för Hammarby här? Är det verkligen upp till bevis, Niklas? De måste vinna det här, va? Ja, de har varit tvungna att vinna länge och inte gjort det, så det är för sent, skulle jag påstå. Om det nu är guldstrid vi pratar om. Hammarby är för sent ute, de är för dåliga också. Det är inte så stor skillnad mellan Hammarby och Falkenberg som man kan tro. Det här var ju före serien ett supertopplag och ett superbottenlag. Så är det ju inte. Falkenberg har ju bitit fatt ganska bra i det här. Hammarby har inte gjort det. Nu kan man ju tycka att det mesta talar för Hammarby den här matchen. Falkenberg ska ut och resa och det är konstgräs istället för naturgräs i deras fall. Och så här. Men jag är inte lika säker ändå. Jag litar inte på Hammarby överhuvudtaget längre. Jag ser att ATG erbjuder idag strax över 1,40 på Hammarby, och det är för mig helt ospelbart. Kan fylla i då att det är ju en plusdag vila för Falkenberg och att Hammarby ska möta Djurgården om ett par dagar. Så att Falkenberg kan nog möta Hammarby i ett passande tillfälle här faktiskt. Mm. Vi har ju haft Gustav Ludvigsson som lite oväntat har gått fram som Hammarbys största anfallsvapen. Jag tror att han har varit lite sliten och därför inte spelat från start. Vad säger du om Gustav Ludvigsson, Daniel, hittills? Alltså, han ser inte ut som en fotbollsspelare i min värld. Han är ju väldigt, väldigt stark i sin kraftigt byggd överkropp och ser väldigt atletisk ut. Och han utnyttjar ju sin fysik på ett bra sätt, tycker jag.
Det finns bättre fotbollsspelare i Allsvenskan när det gäller spel med fötterna, men jag skulle inte vilja möta honom som mittback. Han springer mycket och alltid liksom på hugget, och han var också på plats här och gjorde 1-1-målet där. Han bytte av Aron Johansson där, så att jag är imponerad av hans start så här långt i Allsvenskan. Det finns ju en skillnad med honom jämfört med egentligen alla andra Hammarspelare. Han har inget att försvara. De andra Hammarbyspelarna har en fjolårsprestation att försvara. Man har någon sorts guldtryck på sig. Man ska bära ett lag för att utmana Malmö och så vidare. Den här killen kommer från ingenstans. Han kommer från Örgryte då, men jag betraktar det som ingenstans. Han har inte spelat elitfotboll förut. Ingen förväntar sig något av honom. Alla förvånar att han ens spelar. Det är bara positivt för honom. Han har allt att vinna och han ser jävligt glad ut i sitt kroppsspråk. Optimistisk och på hugget. Allt annat än vad övriga Hammarby gör. Nästa match vi ska titta på är Malmö FF mot Helsingborg. Och Daniel, senast hade du 2-1 av 2. Här kommer väl en ny spelare, hoppas jag. Ja, men det gör det. Lite tunt odds, okej. Men jag kommer att spela på under 3,5 mål här till oddset 1,52 hos ATG. Och varför gör jag då det? Jo, jag tror att Helsingborg kommer att spela mycket defensivt borta mot Malmö. Det är täta matcher. Vi såg Helsingborg mot Hammarby. Man släppte inga ytor bakom sin egen backlinje. Jag tror det blir samma taktik igen. Malmö kommer att ha mycket boll. Malmö kommer säkert att vinna matchen. Men jag tror inte det blir någon sån där 4-5-0, utan 1-0, 2-0, kanske 2-1, så klarar jag mig på under 3,5 mål där. Så att det blir veckans spelrek. Joakim Persson och hans mannar tar emot Djurgården i Varberg. Och det blir väl en ganska så tuff utmaning för Varberg i det läget som Djurgården är, eller hur Niklas? Jag brukar som stockholmare och fotbollsfreak hålla på Stockholmslagen i alla lägen, så är det kul om det går bra för dem. Men jag har fått på något sätt något konstigt litet hjärta för Varberg här under säsongsinledningen. Jag tycker de gör det enastående bra, och jag tror absolut inte att Djurgården går säkert i den här matchen heller. Att möta, att åka till Påskbergsvallen på ett lite oklippt gräs och rant omkring där för favorittippare topplag, det är ingen behaglig uppgift. De har fantastiskt bra inställning i hela Varbergslaget. Ett go, ett tryck där som säkert tränare Persson men också spelarna ligger bakom. För mig är det här en riktig luring för Djurgården, nästintill en mina tror jag. Notera att både Berg och Karlström är avstängda i Djurgården. Det kan ju vara så att man tänkte lite grann på Hammarby-matchen redan här. Man möter ju Hammarby här om ett par dagar. Men två viktiga kuggar är avstängda i Djurgården. Det ska man ha med sig när man analyserar den här matchen. Så att Varberg är absolut inte chanslös. Det ska bli spännande att se om övriga spelare i Djurgården då gör så att de bibehåller sin styrka. För de är verkligen på uppåtgående och ligger inte så långt bakom täten i nuläget i Djurgården. Vi går vidare till morgondagens matcher, och då är det ett nytt spännande möte alltså för AIK som tar emot Elfsborg på Friends Arena i Stockholm. Niklas, blir det seger för Bartos den här gången? Det går inte att tro på AIK just nu. De måste först visa någonting. Det är också med nya travliknelser här. Det finns vissa snackehästar som man tror på, tror på, tror på hela tiden. Men de visar aldrig något. De kommer trea och sju och de har otur, de galopperar, de sitter fast och de vinner aldrig. Man kan inte spela på sådana hästar, och det skulle jag vilja likna AIK vid i dagsläget. Är det travets million dollar rhyme du pratar om? Ja, ungefär. Ungefär, AIK och Million Dollar Run. Enligt vissa, Sveriges bästa häst för övrigt, parentes. Ja, nej, men jag tror än en gång att AIK måste, de har en del att bevisa innan vi kan börja tro att de ska vinna matchen mot topplag. Och jag tror absolut att Bartos kommer göra en renovering av laget. Jag tror att han över tid kommer få det att fungera bättre än vad det gjort tidigare. Men det är inte bara att trycka på en knapp. Det är inte bara att en ny tränare går in om dörren och plötsligt så funkar allt jättebra. AIK har en okej trupp. Jag tror att det finns kapacitet för en högre tabellplacering, men vi måste ge Bartos och laget lite tid, även om det inte finns så mycket tid nu. Det är tajt mellan matcher och här måste det tas poäng också. Men AIK måste helt enkelt, och AIK-fansen tror jag, måste släppa det här med toppstrid och medalj och Europa och sådär. Glöm det nu. Tänk att den här säsongen för AIK:s del, den handlar om att klara sig kvar, att inte bli insyltad i skiten i slutändan. Och ta lite poäng här och där. Drömspel och massa segerstaplar och sånt kommer det inte att bli, utan en habil tillvaro man bygger steg för steg. Och då kan vi inte kräva seger av AIK faktiskt i match mot Elfsborg. De kan vinna, men jag tror att en poäng är mer rimligt. Ska jag vara något mer positiv, så har ju i alla fall AIK nu fördelen av att få ytterligare ett par tränare med Bartos. Man hade ju bara en träning innan matchen mot Kalmar.
Man slipper sitta isolerade på Öland som uppladdning dessutom. Det var ju väldigt märkligt att man ska ta sig till Öland och övernatta när man möter Kalmar borta, men det är en annan historia. Och sen är det väl då den här även då att matchen spelas på naturgräs. Elfsborg spelar ju en dag senare i måndags då på plastgräs och ska ställa om. Så att det finns några plusfaktorer för AIK, men som Niklas är inne på, vi måste nog se det innan vi kan tro det. AIK har mycket att bevisa. En mycket spännande match går också imorgon. Det är Häcken mot Norrköping. Ett Norrköping som kanske måste hitta på någonting för att bryta en liten konstig formsvacka här, skulle jag vilja säga. Vad tror du om Norrköpings chanser där mot Häcken, Daniel? Ja, alltså Norrköping har ju själva då försatt sig i en situation där man har pratat om dem som en absolut guldkandidat. Det räcker då med några sämre resultat för en frågan kommer att ställas att har ni verkligen råd att tappa poäng nu med tanke på att Malmö högst troligt då kommer att slå Helsingborg dagen innan. Så att de har återigen pressen på sig Norrköping. Fördel då för Norrköping att det är reservmålvakt i Häcken. Till Häckens fördel att de har plus dag vila. Så att det finns både för- och nackdelar för Norrköping där. Jag har ingen officiell spelrek, men jag tror att man kan snegla mot ett överspel här. Jag tycker att Häcken spelar en offensiv och fin fotboll, framförallt på hemmaplan. Och som sagt, inte då Abrahamsson i mål. Så att mycket talar för att det kan bli målrikt. Jag tror ju att den här matchen lite grann kommer att definiera Norrköpings säsong. Fortsatte kräftgången nu, släpper man in ett par tre mål till, torskar här, då tror jag att Norrköping kommer att falla i tabellen. Skulle man däremot bita fatt i det, vinna en svår bortamatch, svara upp mot Malmö och på något sätt närma sig det spelet vi såg i början, så kanske Norrköping kan hänga med ett tag i alla fall där uppe. Men jag menar att det här är en väldigt, väldigt viktig match för det laget faktiskt. Mm. Vi går till Göteborg som tar emot Östersund. Göteborg som har gått lite fram och tillbaka. De har vunnit kuppen och är väldigt glada över det. Fick en liten smäll här mot Malmö nu. Så nu kommer Östersund på besök. Det är läge för en klar vinst för göteborgarna, tror du då, Niklas? Ja, det är ingen tvekan om att Göteborg är ett bättre fotbollslag. Det tror jag vi alla förstår och alla ser. Men Göteborg, man har ju anledning att tro att det är ett riktigt slitet lag just nu. Kuppen, när man nu vann kuppen, så kostade det oerhört med kraft, oerhört med energi, både fysiskt men även mentalt, tror jag. Så att inte heller Göteborg är väl ytterligare en favorit i den här omgången som jag inte riktigt litar på ändå, med tanke på det slitna skick man borde vara i. Att de är bättre fotbollslag än Östersund, så är det ju alla dagar i veckan, men det är inte alltid det räcker. Som jag nämnde tidigare så gjorde Göteborg bara ett byte där mot Malmö. Nu är det match ett par dagar senare igen. Det såg väldigt, väldigt energifattigt ut i Göteborg i senaste matchen. Så att det vill ju till att grabbarna har laddat upp med både isbad och massage för att hitta energin igen. För insatsen mot Malmö var svag. Så att till 1,50 så spelar jag inte en favorit där man då misstänker att de kan vara trötta i både huvud och ben. För en liten stund sen så var domare Andersson på väg att ge Örebro en varning, men det blev bara en tillsägelse. Daniel, vad tror du om Kalmars chanser mot detta måste vara skakade Örebro? Alltså Kalmar är ju verkligen inget lag som man kan räkna med ska rada upp några segrar. Men är det någon match som ska ha jättechans att vinna, ja, då är det väl mot ett svagt Örebro. Dessutom på sitt älskade naturgräs. Örebro är ju ett konstgräslag, så att fasta situationer borde väl kunna lösa en seger för Kalmar den här gången. Rickard, vi håller på med tokdubbla du och jag. De blir tokigare och längre ifrån, tycker jag. Så nu väljer jag att gå ner i odds lite och ta en något safeare tokeri här. Det är ju trots allt 2,20 i ATGs oddslister här på att Kalmar FF ska vinna hemma mot Örebro. Så jag tycker väl ändå att det är lite tokigt, är det inte det? Jo. När man i alla fall går över två gånger pengarna. Jag tycker att Kalmar måste ha en kanonchans här. Jag ser en klart vikande trend i Örebro. Vad ser då i Kalmar? Ja, de har ju inte vunnit på 9 matcher. De vann 2 av de 3 första, har inte vunnit på 9 matcher. Visst, jag vet. Men de 2 senaste har trots allt blivit oavgjort. Jag tycker att Kalmar är ett för bra fotbollslag för att ligga sist i Allsvenskan. Och Nanne Bergstrand, vi har hyllat honom ganska mycket fastän de förlorar gång efter gång. Men jag fortsätter med det och tror ändå att han har en rutin och en taktisk förståelse som gör att nu ser han till att laget tar sig samman. Och precis som Daniel sa, är det någon match som Kalmar ska vinna, så måste det vara en sån här. Jag tycker att 2,20 är lite lagom tokigt, samtidigt som det i mina ögon känns som en rätt säker etta det här faktiskt. Mm. Har du någonting att fylla på med där som kanske kan få upp vårt odds lite, Rickard?
Jajamensan, jag plockar upp den i den sista matchen för dagen och det är Mjällby-Sirius. Jag resonerar så att Henrik Rydström kan ju inte vara nöjd med att de inte fick sina 3 poäng i förra matchen. Och det var slarvigt försvarsspel, det var 3 gånger som faktiskt de åsamkade sig själv smärta genom att spela fram mer eller mindre till 3 mål. Så att jag tror att Rydström sträcker upp sina mannar och att de vinner borta mot Mjällby som jag tycker är lite sådär. Jag tycker inte de är så starka. Så jag tror att Sirius springer över Mjällby här på bortaplan. Vad har vi för odds på det, Niklas? 2,60 på Sirius. 5,72 på våran dubbel. Kanske inte den tokigaste vi har gjort. Men jag tror att det är en av de bästa. Ja, det låter bra. Det är Daniel. Vad tror du om Mjällby mot Sirius? Jag gillar ju Sirius skarpt som ni känner till. Men fortsätter då att säga att Vecchia troligtvis missar den här matchen. Och det är ju ett stort avbräck som man inte kan bortse ifrån. Sirius kan vinna ändå. Men som sagt, Vecchia kommer att saknas tror jag. Mm. Då har vi pratat om 8 matcher som har passerat oss. Idag onsdag och imorgon torsdag är det alltså ny omgång. Och till helgen väntar bland annat ett Stockholmsderby som blir spännande. Något annat, boys, som ni ser fram emot och någon match ni absolut inte missar i denna omgången? Alltså jag kan ju nämna som ur ett spelarperspektiv så ska det komma in en väldigt kraftig värme här i Sverige nu. Det ska vara 25-27 grader varmt och väldigt tuffa förhållanden att spela fotboll i. Så att det ska man ju ha med sig. Att det kan påverka tempot i vissa matcher här. Den här värmen som nu kommer och ska stanna då långt över helgen till och med. Så ha koll på temperaturerna framförallt om ni ska spela överspel. För ibland blir det lite mer taktiska matcher när det är så varmt. Det jag ser fram emot är väl snarast att gå över till grannen här och fråga vad fasen han håller på med sin motorsåg som saboterar våran sändning. Men om vi ska fundera över vilken match som man helst vill se, ja, på något sätt så är jag ändå nyfiken på AIK varje gång. Inte för att det blir rolig fotboll, det blir det sällan. Men man undrar lite grann, vad ska jag ta vägen det här nu då? Det är man faktiskt nyfiken på. Ja, vi ser fram emot 8 spännande matcher idag och imorgon och vi är återigen tillbaka på fredag med våran podd där vi tittar fram emot helgsmatcher, alltså ett Stockholmsderby och 7 andra godbitar. Ha det så bra så länge.